Hej! Välkommen! Tack! Här har vi Blomsterverkstad. Precis. Massproducering. Till pjäsen Liam som går upp nu våren 2015. Och här sitter praktikant Thomas från scenografiskolan i Skellefteå. Och masstillverkar blommor. Då börjar man med att ta ett rör. Precis. Ta ett rör. PVC-rör. Som jag sen har gjort en typ mall för. Sen har jag suttit och värmt upp dem med varmluftpistol. Och snott ihop dem för att de ska avsmalna i ändarna. För att sedan så har jag suttit och gjort de här träpluggarna. Som jag har satt tejp runt. För att den ska vara så tajt som möjligt i rören så att den inte ska wobbla. Sen har jag suttit och gjort små tätningar som jag har stansat ur och satt i ändarna på de här träpluggarna. Sen är de fastskruvade och så är det limmat en mutter i toppen för att sedan limma fast blommorna i muttern. Så det är bara smält lim och tryckt dit. Och slutresultatet blir då en liten pistong som kan drivas fram inuti röret med tryckluft. Och fastnar liksom längst ut på grund av att den är avsmalande. Ja. Och det här var prototypen som vi gjorde för x antal veckor sedan. Det är en av... Som vi kan visa här nu med praktikant tryckluft. Okay. Så simpelt det är. Gånger 120. Gånger 120, precis. Så det är inte någon som ska blåsa dem med muntkraft kan man säga. Utan det blir en lufttank som ska ploppa ut. Förhoppningsvis. Häftigt. Och det är till det magiska trädet. Ja. Lia. Tack för besöket. Välkommen. Tack själv. Hej hej.